ligan som fick den här sidan av Räcke som leder på femteplatsen och Jocke Östberg Skyttuna på sista. Jonas Nordgren i sin målträff för Kim Hallström. Victor Kjellgren, Anton Edvardsson. Stefan Lundby. Vi får en varningsflagg på nummer 84, Kim Hallström. Hallström och Kjellgren. Fajtas och Kjellgren verkar ha fått problem. Vi ska se, kan Duncan ta sig vid? Duncan är upp på en annan plats. Kommer då Kjellgren tillbaka? Duncan och Kjellgren. Kjellgren utmanar Duncan på raka, men det är Duncan upp på en annan plats nu. Kim Hallström i ledningen. Under Karl-Vin-portalet så är Kim Hallström som har en observationsflagga när han kommer runt. Ska ut på sista varvet. Och Stefan Lundqvist är nära. Han kommer att ha med. Det ska inte Jonas Nordgren. Men Lundqvist på nästan sista plats har han jobbat sig genom fält. Och ligger nu i ledningen när han är ute på det sista varvet. Ja, den hitseger i första. På väg mot den andra hitseger. Han tänker på hans polare Pompe i kampen om avslutningsplatsen imorgon. Här i kompressionen, Stefan Duncan Lundqvist. I Malmström på en andra plats. Tredje platsen går nu Jocke Malmström Norge. Fyra, Antonio Rasson, femma. Och Oskar Rosberg och sexa.